Kära vänner, varmt välkomna till detta webbinariet med temat yttrandefrihet. Var går gränsen? Bakom dagens program står Islams Ahmadiyya församling tillsammans med ABF Stockholm. Mitt namn är Shami och jag ska vara moderator för dagens program. Vi börjar programmet med att läsa upp några vers från den heliga Koranen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Tack så mycket. För att föra samtal kring temat har vi bjudit in hatbrottspolisen, politiker från riksdagen och Stockholms stad och representanter från civilsamhället. Webinariet streamas live på Facebook. Vi tackar publiken för det stora intresset. Programmet är för er skull och ni får gärna skriva era frågor via chatten. Vi följer med tillsammans med mitt team här och kommer se till att era frågor går vidare till panelen. Och programmet ser så här ut. Fram till ungefär 7:15 så kommer vi ha en inledning och panel 1 så kommer bestå av politikersamtal med huvudfrågan: försvara yttrandefriheten och bevara samhällsfreden. Hur ska detta bli möjligt? Mellan 6:45 och 7:05 tar vi en kort paus. Sen fortsätter vi till panel 2 med civilsamhällessamtal. Med temat yttrandefrihet, hädelse och hets mot folkgrupp. Var ska man dra gränsen? Innan jag presenterar vilka som sitter med i det första panelen ska jag kort introducera Islams Ahmadiyya församling för er. Islams Ahmadiyya församling är ett muslimskt samfund som grundades i Indien i Qadian år 1889. Samfundet har växt nu till att bli ett globalt samfund och i 216 nationer med huvudsäte i Storbritannien, Islamabad. Församlingen grundades av Hadhrat Mirza Ghulam Ahmed som föddes 1835 och gick bort 1908. Och nuvarande överhuvud är Hadhrat Mirza Masroor Ahmed, som är den femte efterföljaren efter Hadhrat Mirza Ghulam Ahmed. Han reser runt till hela världen för att sprida islams och fredens budskap. Han har bland annat varit på Capitol Hill och talat till medlemmar av kongressen, till Europaparlamentet i Bryssel och senast för 2 år sedan i UNESCO i Paris. I Sverige är det faktiskt Ahmadiyya-församlingen som byggde den första moskén i Stockholm i 1976 och står även bakom den flotta byggnaden som ni ser nere till höger, som är Mahmoud-moskén som invigdes i 2016. Här ser ni Hadhrat Mirza Masroor Ahmed under sitt besök i Sverige, där han träffade politiker och olika medier och spridde budskap om islam och fred. Församlingen bidrar i övrigt i olika samhällsdebatter, stoppa krisen
och deltar på bokmässor och Järaveckan. Innan vi går vidare så säger den heliga Koranen att man ska tala vänligt till människorna och säger vidare och skymfa inte dem som de åkallar bredvid Allah så att de som konsekvens ska skymfa Allah i sin okunskap. Och ni som tror, låt inte ett folk förlöjliga ett annat folk. Måhända är de bättre än dem själva. Och smäda icke heller varandra med öknamn. Efter den här korta presentationen så kan jag lägga till att i Islams Ahmadiyya-församling så har våran kalif och ledare varit i spetsen för att sprida kunskap om islam och islams grundare på fredligt sätt genom innehåll i olika medier, däribland församlings egna tv-kanal MTA International. Islams Ahmadiyya-församling har aldrig deltagit på demonstrationer, gjort uppror eller på annat sätt skapat ofred i samhället. Att brinna Koranen eller sprida karikatyrer av profeten Muhammad handlar inte så mycket om yttrandefrihet, säger våran kalif. Det handlar mer om att skada andra människor eller att spela med folks känslor och tro. Vilket i slutändan leder till att det skapas konflikter och avstånd i samhället. Vi älskar profeten Muhammad, säger han, och vår religion islam. När en karikatyr av profeten Muhammad blir publicerad så blir vi oerhört beskvikna och frustrerade. Men vi reagerar alltid med att besvara med det exemplet Muhammad själv besvarade sina motståndare när de hånade och plågade honom på ett civiliserat och fredligt sätt. Med denna korta intron av Islams Ahmadiyya-församling så går vi vidare i programmet. Vi har med oss i första panelen Göran Stanton från Hatbrottsgruppen. Kultur- och stadsmiljöborgarråd Jonas Naddebo från Centerpartiet. Intern gruppledare i Stockholms stad Mariana Duarte från Miljöpartiet. Och ersättare i kommunfullmäktige Madeleine Frid från Feministisk initiativ. Vi har ledamot kommunfullmäktige Salah Rashid från Socialdemokraterna. Riksdagsledamot Bengt Eliasson från Liberalerna. Riksdagsledamot Hampus Hagman från Kristdemokraterna. Ordförande Spånga stads stadsdelsnämnd Ole Jörgen Persson från Moderaterna. Och riksledamot Mia Sydöv Mölleby från Vänsterpartiet. Låt oss börja först med att ställa en fråga till Göran Stanton. Hur tillämpar ni lagen om yttrandefrihet och informationsfriheten? Vad är polisens erfarenheter? Varsågod, Göran. Du har glömt sätta på micken, Göran. Där. Nu. Yttrandefriheten är väldigt stark. Den är ju begränsad då av lagen hets mot folkgrupp. Och då är det ju då att då ska man väga de olika lagarna på det här. Och de anmälningar vi får in på framförallt då hets mot folkgrupp, då får vi ju titta på är det här hets mot folkgrupp eller inte hets mot folkgrupp? Är det hets mot folkgrupp så går vi vidare med det. Och många av hets mot folkgrupp idag, det är ju på sociala medier. Och många vill ju inte flasha med sitt namn på sociala medier. Och då ska vi kunna identifiera den här personen också som har skrivit de här sakerna. Och det kan vara ett problem.
Eftersom Facebook är stationerat i USA och i USA finns det ingenting som heter hets mot folkgrupp, det är ju freedom of speech. Och då har vi svårt att kunna få ut IP-adresserna på de här. Och det är det som vi måste titta på och kunna förfå dem det här. Att kan vi identifiera en person, då kallar vi den till förhör då. Och vissa erkänner att de har skrivit och vissa förnekar då. Då går vi rättegång och vissa vinner vi och vissa förlorar vi på i rätten då. Så att det är ett svårt dilemma det här på. Vi tycker att väldigt mycket är ju välbeklämmande vad som skrivs då. Och det är ju då att man måste ju se då och försöka få de här personerna att varför har skrivit de här sakerna, men då har man blivit hackad och andra sånt då. Så att ibland är det väldigt svårt att kunna komma till bevis på de här sakerna, men som sagt var, vissa vinner vi och vissa förlorar vi då. Och ett problem det är ju då att vi inte kan få ut IP-adresserna. Och sen är det också ett problem, vem satt framför datorn? Vem skrev på tangenterna? Man har loggat in sig men gått därifrån och andra har kommit in. Och det är ju jättesvårt att kunna bevisa vem som har suttit framför datorn. Och då är det då, hur ska man komma till rätta med det här? Ja, det är väl i så fall om man har personliga datorer, att du som en bil, du är ansvarig för den här datorn. Om inte du loggar ut eller annat sånt, så får du stå till svars ändå. Men så är det inte idag och där har vi ett stort problem. Och tittar vi då på, jag tar ut lite siffror från Brå då också, att 2013 så var det då, jag tittar framförallt mot islamofobiska brott då. Då var det 77 anmälda hets mot folkgrupp. 2018 så var det 179 anmälda hets mot folkgrupp. Alltså det är ju mer än 100% ökning där. Men tittar vi så är det ju mycket fler, för många gör ju inte anmälningar. Och jag vet inte om jag kanske ska, sen kan jag också säga att i Stockholm så är vi, har vi en grupp, vi heter ju Demokrati och Hatbrottsgruppen. Vi har hand då om landsting och neråt. Riksdagsmän sköter ju sig på och vi utreder då om, framförallt om det är hot mot, det finns ju ingen hat då förutom mot politiker då. Konstnärer och journalister, framförallt då mediehusen. Sen har vi en grupp i Göteborg som ansvarar för Västra Götaland och en grupp i Syd som ansvarar för Syd. Och Syd är ett väldigt stort polisområde, det är från Västervik ner till Malmö. Och de andra tre regionerna då ska kunna ha förmåga att kunna utreda, ska prickade utredare ska kunna utreda de här brotten. Då lämnar jag över ordet om det inte är någon fråga. Inte så här långt har vi inte fått in någon fråga. Jag tänker vi går vidare till våran politikerpanel. Artikel 19 i FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna stipulerar människors rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. I praktiken är det inte alltid så lätt med yttrandefrihet kontra kränkningar. Och vi har nu fått in en fråga här till politikerpanelen. Hur ser ni på yttrandefriheten, debatten kring denna rättighet i ljuset av koranbränningar, antisemitiska manifestationer och uttalanden av USA:s före detta president? Jonas Naddebo. Ja, tack så mycket. Stort tack för att jag får komma hit ikväll. Och en sak som jag inledningsvis vill slå fast, det är ju att våld föder våld. Och det kan låta som en klyscha, men
det är också min och Stockholms stads linje att ta avstånd från alla former av rasism, hot och trakasserier. Och givetvis är sådana situationer som koranbränningar någonting som man givetvis tar avstånd ifrån, även om jag anser att det inte ska vara olagligt. Man måste ha två tankar i huvudet samtidigt. Dels handlar det om att stå upp för våra värderingar, men dels handlar det om att stå upp för yttrandefriheten som är en grundbult i ett demokratiskt samhälle. Och när man då gör det, alltså det måste vara tillåtet att både uppröra och vara oförskämd i ett demokratiskt samhälle. För många av de provokationer kan man så att säga tycka är helt fel. Och samtidigt som man bevarar yttrandefrihet och demonstrationsfrihet så kan man ta avstånd ifrån koranbränningar. Men det ska inte vara olagligt. Tack. Så går vi vidare till Madeleine. Madeleine, kan du unmuta dig själv? Ja, hej. Tack så mycket för inbjudan och frågan. Jag hoppas att ni hör mig. Men jag kan instämma i Jonas Naddebos inledning i att det som har hänt är ju verkligen någonting att ta avstånd ifrån, och att vi ska ha ett samhälle där vi har en stark yttrandefrihet. Man kan säga att under förra mandatperioden så hade vi ett råd för mänskliga rättigheter där vi hade väldigt mycket diskussioner kring den här typen av frågor, och vi hade bland annat hatbrottspolisen som nämndes här innan på besök för att få ta del av vilka insatser som görs. Och jag skulle vilja framföra att den typen av forum är väldigt viktiga att ha i det samhället som vi lever i idag, med ökat hatbrott, som bidrar till en ökad rädsla och oro hos människor, för att vi som politiker ska diskutera, ha samtal om vilka initiativ som vi behöver enas kring. Därför tyckte vi att det var väldigt bra med den typen av forum för att visa att mänskliga rättigheter är någonting som vi behöver värna och aldrig ta för givet. Tack Madeleine. Tack för uppskatta ifall ni kan hålla era svar så korta och koncisa som möjligt. Vi går vidare till Liberalerna, Bengt Eliasson. Tack för det, och tack för möjligheten att få vara här. Det här är ju både en högaktuell fråga och väldigt, väldigt viktig. Jag skulle fortsätta på de två föregående talarna. Vi Liberalerna talar de här frågorna väldigt, väldigt ofta. För oss är ju yttrandefriheten ett fundamenta för hela demokratin egentligen. Vi brukar säga så här att friheten, yttre gränsen för friheten, den går i när man börjar kränka någon annan. När man går in på någon annans frihet och förminskar den, då börjar man närma sig en gräns. Men det är också viktigt att säga det här att frågan vad som är olagligt och vad som måste bemötas med kraftfulla argument och motstånd är en helt annat sak än att lagföra det. Men hets mot folkgrupp och mot kränkande av annan är yttrandefrihetslagstiftningens yttre gränser som är väldigt, väldigt viktigt att ta hand om. För det här yttrandefriheten, vi måste slå fast att det är lika viktigt som luften som vi andas. Men man får inte lov att gå in och kränka andras friheter, för då har man ökat sitt eget utrymme för mycket. Tack. Till Miljöpartiet nu, Mariana Duarte. Ja, hej. Förlåt, jag ska sätta i hörlurarna här. Jag instämmer i föregående talare i vad som är i den här frågan. Jag vill fortsätta på det som Bengt yttrade om. Jag tycker att man ska inte blanda ihop
rätten att uttrycka sin åsikt med att rätten att kränka. En person har inte en rätt att kränka bara för att den har rätt att yttra sig. Vi har religionsfrihet, vi har rätten att demonstrera, vi har rätten att manifestera och vi har rätten att uttrycka oss. Men vi har inte rätten att kränka andra människor. Och att bränna Koranen är ett bra exempel på en kränkning som jag inte tycker är okej att utföra. Det var ett försök att vara kort. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi får in frågor här hela tiden. Det kommer in en fråga här med referens till polisen. Så hur definierar man islamofobiska brott? Kan politikerna ge en närmare definition på det? Vad menar vi med det? Ole Jörgen Persson från Moderaterna. Hejsan! Hejsan. Hej. Ja, jätteroligt att vara med här. Jag vet inte om jag är den som ska definiera islamofobiska brott på det sättet. Det tror jag polisen är bättre på att göra än vad jag är. Men det jag kan säga det är att jag, precis som övriga talare, så delar jag både förhållningssättet och tankarna kring. Jag vill föra in en aspekt till som jag tycker var väldigt viktigt just när det då vi hade med koranbränning. Ola Jörgen, vi hör inte så bra, så kanske vi får kolla ljudkvaliteten. Vi går vidare till Socialdemokraterna, Salar Rashid. Ja, men tack. Jag är så här, jag återkommer, så hörs jag nog lite bättre, tror jag. Ja, tack. Salar, men tack för ordet och tack för den här inbjudan. En väldigt viktig, aktuell fråga att diskutera. Nej, men lite det som de andra har varit inne på. Men jag tycker egentligen att man borde komma upp, alltså yttrandefrihetens begränsningar, det är inte det som borde vara upp till diskussion, utan mer som många är inne på, är ju skyddet för de olika marginaliserade gruppers rätt att kunna slippa utsättas för hat och rasism. Eller hur hat och rasism idag kan spridas med hjälp av yttrandefriheten. Även om många kan hävda att regleringen av yttrandefriheten innebär samma sak, så tycker jag faktiskt inte det. Men till exempel om man tar Kina som en enpartistat som styrs under auktoritära former. Det är ju liksom en yttrandefrihet som är mellan medborgare och en stat som är ytterst begränsad. Men att man har liksom hatpropaganda eller extrema grupper som använder yttrandefriheten för att skrämma olika grupper. Det är någonting som vi måste diskutera och hur vi ska liksom försöka inbegripa olika typer av skyddsmekanismer för de här grupperna. Och det är snarare det som är intressant och inte liksom att man har rätt att yttra sig om olika saker. Det tror jag att de flesta av oss kan hålla med om. Tack, Salar. Då har vi, går vi vidare. Vi går tillbaka till Göran Stanton gällande den här frågan om definition på hatbrott. Kan du berätta lite mer om det, Göran? Ja. Hur definierar det? Vi får in polis anledningar. Vi säger så här att har man kränkt då kvinnor som bär huvudbonader och annat sånt, och då är det ju, då kan man säga att det är ett islamofobiskt brott. Klottrar man ner en moské så är det islamofobiskt brott. Och det är ju det man får se, dela upp då. För det är ju, som i Stockholm 2018 så var det ju nästan 1500 främlingsfientliga brott. Och då kan man ju till exempel gå ner då, vilka var islamofobiska. Det kan vara både islamofobiskt och afrofobiskt brott samtidigt då. Så att flera kan ju höra ihop då. Men då har Brå tittat på vad som är då mer konkret islamofobiskt. Sen har man ju då andra antireligiösa. Där kan det ju vara olika fraktioner inom
samma religion som utsätter varandra. Att det finns flera olika, det är från antisemitiska, islamofobiska, kristofobiska och andra antireligiösa som kan finnas då. Och som jag sa förut då, så är ju olaga hot, ofredande det mest vanliga brottet. Sen kommer ju hets mot folkgrupp som nummer två då, i de brotten som de här grupperna är utsatts för. Om det var något svar på min fråga. Ja, men det, tack så mycket, Göran. Låt oss gå vidare till Kristdemokraterna, Hampus Hagman. Varsågod, Hampus. Tack så mycket. Tack för inbjudan också. Jag tyckte att Jonas Naddebo från Centern sa något mycket klokt tidigare här. Det gäller att hålla två tankar i huvudet samtidigt. Man kan ta avstånd från någonting, man kan tycka att det är... att det är osmakligt och så vidare, utan att för den saken tycka att det ska vara olagligt. Jag tycker att yttrandefriheten ska vara väldigt stark, och den ska inte begränsas av hädelselagar till exempel. Det är och ska vara tillåtet att häda mot alla religioner. Ingen ska särbehandlas vare sig positivt eller negativt. Men och det ska vara tillåtet att uppröra och provocera. Men för den sakens skull så tycker inte jag att det är bra. Det ska ju givetvis tas avstånd ifrån när, att kränka andra människor. Men hädelselagar som begränsar yttrandefriheten, det vill jag absolut inte se. Om man vänder på det, du vet att under hösten i fjol, i samband med att judar firade försoningsdagen, så var det ju den här nazistiska nordiska motståndsrörelsen som gjorde antisemitiska manifestationer på flera platser, både i Sverige, Danmark och Island. Och då så de har rätt att göra det. Det faller in under yttrandefrihetslagen då? Jag tror att det var 2017 som NMR demonstrerade här i Göteborg i samband med Yom Kippur, och då även bokmässan var samtidigt. Och det gav ju polisen tillstånd till att de skulle få demonstrera. Så att det var ju uppenbarligen den bedömningen de gjorde. Jag tycker att jag tar verkligen all avstånd från NMR och tycker att deras budskap är ja, fruktansvärt på alla sätt. Men att begränsa den yttrandefriheten, det var ju ingenting som gjordes då, och jag är inte säker på att det hade varit rätt att göra det. Mm. Nej, för att i flera länder så är ju det faktiskt en brottslag. Men vi går vidare till Mariana Duarte från Miljöpartiet. Vi har fått en fråga här. Handlar om yttrandefrihet. Var går gränsen? Till exempel, får man bränna Bibeln, Koranen, rita karikatyrer som förlöjligar Jesus eller Mohammed, som föreställer dem i en annan förminskad skepnad och så vidare. Kan du prata lite mer om det? Får man göra det? Ja, ska vi se om vi djuret där. Ja, jag tog upp handen med för att jag ville fånga upp det om NMR. För att jag tror att det är viktigt att komma ihåg här att polisen följer ju lagstiftningen. Det är ju det de ska göra. Men det är ju lagstiftningen sätts ju av politikerna i riksdagen. Och det är ju, är det så att det är ju någonting man behöver fundera på. Polisen agerar ju efter vad som står. De agerar ju inte politiskt. Så det är ju bara för att man har fått tillstånd betyder ju inte att man inte kan tycka att det är fel rent politiskt. Sen är det ju, alltså, sen finns det ju det här med att göra karikatyrer. Jag tycker det är en jättesvår fråga, för att någonstans så måste man ju också kunna vara, det finns ju, alltså om vi tittar på, ja,
ett dåligt exempel. Stand-up-komiker kan ju vara lite, gå över gränsen lite då och då. Men det är fortfarande vissa som tycker att det är roligt. Nu är det ju så att när det handlar just om Mohammed så är det ju väldigt många som tycker att det är kränkande. Ja. Det måste ju respekteras. Mm. Så det måste ju handla från fall till fall. Det går ju inte att säga hur på ge ett svar på den frågan. Mm. Tack. Tack. Och Mia, jag vet att du har försökt komma till ordet. Nu har du ordet, riksledamot från Vänsterpartiet. Mia, varsågod. Tack. Det finns ju flera saker som har sagts som jag skulle vilja kommentera. Jag börjar med det här med demonstrationstillstånd. Alltså, när det gäller demonstrationstillstånd så tycker vi att det är viktigt att man ser till helheten. Vi tycker inte att man ska förbjuda människor att säga vad de tycker, men vi menar att man måste också fundera på i vilket sammanhang och i vilken kontext. Att tillåta en demonstration från NMR att passera vid synagogen när det är högtider, det är ju väldigt, alltså det är ju verkligen hets, därför att det är klart att det ska uppfattas som väldigt skrämmande för de som firar sina religiösa högtider. Och där kan man ju fundera på om polisen kanske skulle ge tillstånd att demonstrera på en annan plats. Det finns ju den möjligheten. Man kan säga att det är risk för oroligheter och så vidare. Och då kan man förlägga demonstrationer på andra platser vid andra tider. Sen så menar vi att man måste kunna, alltså det måste vara en väldigt bred yttrandefrihet, men det är också väldigt viktigt att vi som tycker någonting annat samlar oss och säger emot, att vi faktiskt också reser oss upp och säger att hat och hot är inte okej. Det finns ju en ganska hetsig diskussion inom politiken som gör att mer och mer hatiska yttranden kommer fram, därför att man faktiskt tillåter det, och det tycker jag är ett stort problem, och där vi måste jobba mera med att faktiskt opponera oss mot de hat och hot som faktiskt sprids generellt i samhället och också inom politiken. Tack. Mm. Tack Mia. Salar, du räckte upp handen. Vill du säga någonting? Ja, jag vill bidra med en annan dimension som jag tycker ändå är viktig när vi diskuterar gällande yttrandefriheten, och det är hur den stipuleras självklart, men det är också att försöka jämföra med andra länder. Det är en sak att försöka liksom kritisera islam som religion, som institution, till exempel i ett land där det kanske är med statsbärande. Men det är en annan sak då man gör mot en marginaliserad grupp som inte har den maktställningen egentligen i samhället. Och jag tycker återigen det här med maktdimensionerna och den kontextualisering som Mia var inne på är viktigt att återigen försöka få upp för diskussion. Det är också det är gällande aktörskap, syfte. Alltså det finns så mycket kring gällande yttrandefrihet som måste diskuteras. Så jag tycker självklart att vi ska ha en stark yttrandefrihet. Men återigen vill jag faktiskt vända på diskussionen. Det är ingen som har sagt att vi ska begränsa yttrandefriheten. Utan vi måste ju prata om hur vi kan skydda marginaliserade grupper. Människor som egentligen är inte alltid, som är minoriteter, som inte alltid tillhör majoritetssamhället. Mm. Som får utstå det här hatet. Och det måste finnas något skydd. Vi kan inte bara säga att det får ske. Intressant. Tack för det, Salih. Då, Olle Jörgen, är du tillbaka? Ska vi försöka få in dig igen? Du kan anmuta dig. Så, nu är jag tillbaka. Nu försöker vi igen. Nu. Varsågod. Bra. Jag måste säga att jag tycker Salahs inlägg här blev lite komplicerad. Vi måste ju ha en lagstiftning som bygger liksom på likvärdiga premisser för alla, tänker jag. Men däremot så, och det blir ju problematiskt, jag kan illustrera det med ett exempel. För några år sedan så började vi hissa Pride-flaggor i Tensta för att uppmärksamma HBTQ-miljön och Pride. Och det blev det ett väldigt liv om, och det hade vi väl räknat med. Men där var det så att där vi hade hissat en sån här flagga så fanns det en moské precis bredvid som kände sig kränkta över att man hissade en sån flagga precis utanför deras lokal. Och det gjorde vi i en offentlig miljö. Men då har vi alltså två marginaliserade grupper som så att säga båda kände, den ena ville ha uppmärksamhet, den andra kände sig kränkt. Och då är frågan utifrån Salahs argumentation då, hur ska man lösa det på ett begåvat sätt? Det är inte alldeles enkelt. Men jag tror ju att
Ja, och det är ju ingen som har sagt det heller, men man tassar i tassmarkerna kring att det ändå kanske vore bra och i en del sammanhang och i praktiken inskränka yttrandefriheten. Och det tror jag är väldigt, väldigt dumt, därför att det som sker då är ju att de som står bakom de här haten och hoten och de som så att säga går över gränsen, de hittar ju andra forum att uttrycka sina åsikter på långt under radarn så att säga, och ändå når fram med sitt budskap till det, till dem de vill nå fram till. Och det är inget bra heller. Alla åsikter behöver komma ut, tycker jag, men alla åsikter är faktiskt inte likvärdiga, och det där är väl någonting man ska komma ihåg, tänker jag. Faktiskt. Och då är det ju vårt ansvar, bland annat som politiker, att sätta gränsen, att ljuger du, uppmuntrar du till hat eller hot, eller säger lögner och osanningar, så kommer du att få stå till svars för det. Då får det konsekvenser. Tack för det, Olle. Vi får in frågor hela tiden här, så jag har fått försöka ta hand om, och ni kan hjälpa mig att fatta er så kort som ni kan, med all respekt. Det är en viktig fråga här som säger, vad är viktigast, yttrandefrihet eller samhällsfred? Vi börjar igen med Jonas från Centerpartiet. Varsågod. Ja, men tack så mycket. Jag tycker också frågan vad som är viktigast kanske är svår att besvara. Men däremot att liksom diskutera vad kan vi göra för att skapa samhällsfred. Och en viktigt bidragande lösning i detta, det är ju faktiskt att vi utvecklar det demokratiska samtalet. Det låter kanske lite floskelartat att jag som politiker säger det, men forskningen är tydlig. Har man en viktig del för att få ett demokratiskt samtal att fungera, det är för att skapa en välmående demokrati, yttrandefrihet och samhällsfred. Och vad som inte är detta då? Ja, det är ju lättast att titta på. Det handlar ju om tystnad, rädsla och försvagan tillit i samhället. Och jag vill ju säga det att det finns ju, jag har ju kollegor som har krafter som försöker bli hotade och kanske vill tysta oss politiker. Och det är inte så långt till Belarus heller ifrån Sverige. Men däremot så har media tappat intresse på denna frihetskamp. Och det vill jag hävda är att vi måste kunna föra de här demokratiska samtalen så som vi gör här ikväll. Medans media kommer inte att vilja ha den här diskussionen, för de har ett mycket kortsiktigare fokus. Så fram med folkbildning som ABF som tar initiativ till detta. Jag tycker det här är så viktigt att vi kan prata om vad det är som stärker tilliten i samhället. Tack så mycket, Jonas. Vi går vidare till Madeleine Frid, Feministisk initiativ. Vad känner du om frågan? Men precis, det är klart att det är svårt att välja mellan de två. Jag minns valrörelsen 2018, första dagen när valstugorna öppnade. Det var ju en jättehäftig dag. Det var min första riktiga valrörelse. Men samtidigt, ganska bredvid Soltorget där alla valstugor står vid Sergels torg, så stod Alternativ för Sverige. Och skanderade ganska högt Sverige åt svenskarna, åk hem. Och så hade de en tavla med en lista på olika destinationer som man tyckte folk skulle åka hem till. Och efter en stund när de hade stått där så lämnade ju successivt alla de andra etablerade partierna sina valstugor, för att det blev en väldigt hemsk och otrygg stämning. Och polisen skyddade Alternativ för Sverige. Och i det sammanhanget så kände jag mig väldigt otrygg. Och i det sammanhanget så värnades ju deras yttrandefrihet. Men jag är inte säker på att vår lagstiftning egentligen räckte till i just den situationen. Där vi andra politiker och människor runt omkring Sergels torg faktiskt fick flytta på oss till förmån för deras plats. Tack. Så det är en väldigt svår fråga. Och jag tänker att det är viktigt att Sverige tar till sig av de rekommendationerna också som man har fått från FNs kommitté om avskaffande för rasdiskriminering, där man uppmanar Sverige att göra mer kring vår lagstiftning.
Precis. Tack så mycket, Madeleine. Vi hinner ta en till panelist innan jag får runda av för den här delen av programmet. Hampus? Jag trodde att Mia möjligen, okej. Okay. Kristdemokraterna? Nej, men jag tror att det är enda sättet att motverka extremism. Det är ju att vi har hela tiden demokratiska samtal, att vi politiker orkar hålla ett tonläge oss emellan, även när vi är riktigt osams, som är respektabelt, att man tycker att åsikter som andra politiker har kan vara riktigt kassa, men människorna är inte kassa, vi respekterar varandra som människor. Där har ju vi politiker ett ansvar att leda samhället. Så jag tycker inte riktigt man kan ställa yttrandefrihet mot samhällsfrihet, utan det är, yttrandefrihet är en förutsättning i ett demokratiskt samhälle. Det måste vi stå upp för. Ja, tack så mycket, Hampus. Mia, varsågod, du har ordet. Tack. Jag tycker att mycket handlar också om hur man tolkar det regelverk som finns. Jag tycker det här illustrationen från valstugorna i Stockholm visar ju väldigt tydligt ändå att då måste man ju hantera situationen. Jag tycker det är lite jag tror inte att det där går att ändra någon lag, för det är ju faktiskt så att de som står i valstugorna har ju fått tillstånd att stå där, och om det är så att någon annan också står där som stör, så är det klart att polisen måste kunna agera, och det har de gjort i flera tillfällen, så att man inte gjorde det där är lite konstigt. Men jag tycker, håller med annars i att det behöver ju faktiskt vara både yttrandefrihet och samhällsfred, vad nu det är, därför att det är ju så att vi tycker olika saker, och vi kanske också tycker olika om vad som är samhällsfred. Och då måste man också tillåta en diskussion, men den måste ju förstås vara med respekt, och det här ständigt återkommande hatretoriken som finns i ganska stor utsträckning, det är klart att det inte främjar något gott samtal, och där tycker jag att vi som politiska partier har ett jätteansvar, och där faktiskt fortfarande menar att det måste vara tillräckligt många som säger emot och som står upp och samlas emot de hatkrafter som finns. Och det gäller både islamofobi och homofobi och alla möjliga olika delar där folks möjligheter och rättigheter hotas i samhället idag. Tack. Tack så mycket, Mia. Och det här kan jag bara förstärka med Islams Ahmadiyya-församlings motto, som är kärlek för alla, hat mot ingen. Tack så mycket till alla panelister. Vi har bara en minut kvar, och jag tackar allihopa för att ni har kommit in med era åsikter och belyst temat. Och jag hoppas vi ses igen snart vid ett annat tillfälle. Ha det så bra. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så hjärtligt för detta. Lycka till. Då tar vi en paus fram tills 6:55. Så 6:55 så är vi tillbaka.
Välkommen tillbaka till dagens webbinar som idag alltså handlar om yttrandefrihetens gränser. Innan pausen så fick vi tidigare lyssnat på åsikter från vår politiska panel som svarade på inskickade frågor från er som tittar på. Nu går vi vidare i programmets sista del där vi har med oss ett antal representanter för civilsamhällen i Sverige. Då har vi med oss Jakob Rudenstrand från Svenska Evangeliska Alliansen, Ulf Gustafsson, Humanisterna, Aron Verständig, Judiska församlingen och Kashif Virk från Islams Ahmadiyya församling. Vi börjar direkt med första frågan. Hur vill ni besvara personer som yttrar sig kränkande mot er tro eller civilsamhälle? Om vi börjar först med Jakob från Svenska Evangeliska Alliansen. Varsågod, Jakob. Tack så jättemycket och tack så jättemycket för inbjudan. Jag tror att sådana här samtal är väldigt viktiga att vi för, speciellt en dag som denna då vi i Sverige firar 100 år för demokrati och imorgon också minns förintelsen. Men också inte bara historien visar oss betydelsen av sådana här demokratiska samtal om religion och religionsfrihet och yttrandefrihet, men också nutiden, för att på många platser i världen är sådana här samtal förbjudna. Såklart, man, som troende blir man ju, tar man ju väldigt illa vid sig när det är någonting som man upplever som heligt, förrämpas eller förnedras eller kastas i smutsen eller dras i smutsen, såklart. Men det är också någonting att vara en del av ett öppet och fritt samhälle. Så det är någonting som jag som kristen behöver tolerera. Det är någonting som jag som kristen accepterar varje dag, som jag ser någonting som sägs negativt om Jesus Kristus. Så jag tror att lösningen på många av de här samtalen eller debatten eller kritiken är att ge bättre svar, att bemöta på ett bättre sätt och inte ta till våld, inte ge igen med samma mynt, utan att som Jesus från Nasaret myntade, att vända andra kinden till. Ungefär så. Tack, Jakob. Vi går vidare till Ulf från Humanisterna. Hej och tack så mycket för inbjudan. Ja, det är också samma sak som tidigare sa, att vi måste ju försöka samtala med varandra om de sakerna. Och där är det ju så att om man möter hat och hot, då är det ju inte alltid så att man själv kan ta det. Man kan vara i en väldigt utsatt situation. Men vi måste ju ha den inställningen ändå att de här sakerna, om det, så länge det inte är brottsliga handlingar, så måste vi kunna samtala om det. Och det är så att man inte kan samtala i en, liksom, en lugn och sansad zon, så får man väl gå ifrån samtalet tills vidare, tills man har kunnat ta fattningen. Och sen är det ju också då så att det är ju inte alla som vill ha det här samtalet. Och det måste vi också vara medvetna om, att det samtal som vi har idag är ju inte någonting som alla vill, att både att vi ska ha det, men också att de andra vill inte att vara med i samtalet. Och med de personer som bara är med för att göra ner och skada andra, de kanske man inte kan ha sådana här samtal med. Då får man faktiskt låta bli av samtalet, och så får vi som klarar av ett civiliserat samtal hålla det. Är det inga frågor? Tack så mycket, Ulf. Aron från Judiska församlingen, vad har du att säga om det? Ja, tack. Och jag skulle också tacka så mycket för inbjudan. Det känns väldigt viktigt att ha det här samtalet, och jag tycker att det känns kul att få vara med. Nej, men jag skulle säga så här, att för min del så är det en skillnad om det enbart handlar om att liksom kränka min religion eller om det är hot och hat. Men om det handlar om att en person som gör narr av judendomen eller gör narr av någonting som heligt för mig, så är det klart att jag tar illa vid mig. Och jag tror att om det som föregående talare vill på är en seriös, är en partner som man kan föra ett samtal med, så skulle jag i så fall föra ett samtal och förklart. När du säger det här, då tar jag väldigt illa vid mig. Det sårar mina känslor och så vidare. Sen är det självklart så att det finns personer som har ett ont uppsåt.
högerextrema personer och liknande. Och jag tror att de kanske man inte ska ge allt för mycket luft helt enkelt. Sen är det en annan sak om när det börjar gå över mot hot och hat och våld. Där måste ju liksom ordningsmakten ta sitt ansvar och se till så att personen blir lagförd. Men det är en väldigt viktig distinktion skulle jag säga. Mm. Tack Aron. Och slutligen Karchef från Islam som delförsamling. Tack för ordet. De religioner vi företräder, även livsåskådningar, det är ju så att när de här religionerna etableras så är deras förgrundsgestalter också en mål för satir och karikatyrer och de hånas redan då. Men vi finner ingenstans liksom att våra livsåskådningar och religioner lär oss att agera på ett sätt som liksom bryter mot civilisation och så vidare. Utan alla profeter lärde att man ska besvara liksom med tolerans och öppenhet och förståelse. Och det är därför också i ljuset av vad vi ser idag hända att religionen angrips. Det bör absolut inte vålla till att vi tar till liksom aggressiva metoder. Jag har nu debatterat islam i offentligheten i ett antal år och märkt att en positiv sak med att också det här förekommer är ju att folk börjar intressera sig för religion. Och då brukar jag tänka att jag ska nå ut till tredje person. Den som ser debatten mellan mig och den här personen då som bara vill vara oförskämd. Så kan den här tredje personen själv avgöra liksom, är islam verkligen den ondska som den här personen ger uttryck för? Eller är islam det som den här imamen säger att man ska svara med kunskap? Så vi lever i en kunskapstid och därför behöver vi också försöka föra samtal på det sätt så att vi sprider så mycket kunskap som möjligt. Och det tycker jag bör vara vägledande för liksom vårt agerande i den här frågan. Tack Kashif. Vi får frågor och kommentarer in hela tiden här. Här är en till fråga till allihopa egentligen. Vad gör ni för att era medlemmar inte ska agera med våld och hot mot personer som uttrycker sig kränkande? Vad gör ni specifikt för att avvärja det? Vi börjar igen med Jakob. Tack så mycket för frågan. Såklart, jag kan inte tala för varje medlem i Svenska Evangeliska Alliansen eller varje enskild medlem i någon kristen församling i hela Sverige. Det är ju någonting som inte sker så ofta. Och såklart, men såklart, det finns ju röta ägg i alla sammanhang. Det som jag tänker att det är viktigt att återgå till det som jag sa tidigare, att visa på en bättre väg att bemöta invändningar och kritik och satir om det som man håller för heligt med med rationella argument och inlägg i diskussionen, så att man visar att det går att föra ett sansat samtal. Och om det är personer som inte vill föra ett sansat samtal så behöver man ju inte föra det vidare. Tack Jakob. Ulf från Humanisterna. Ja, jag håller med Jakob där att det är inte så ofta det händer, men alltså, då får man ju helt enkelt bemöta de personerna, och det här är ju viktigt att alltid försöka upprätthålla en god och sansad ton i samtal oavsett, och alltså att påtala om när någon bryter mot det, oavsett om det är så att säga en meningsvän eller meningsmotståndare som gör det. Vi har ju det här ett gemensamt ansvar att vårt samtal är respektfullt mot varandra och att vi inte gör personangrepp och liknande saker. Sen finns det ju liksom rena hat och hets, då ska ju såklart polisanmälas, men det kan ju väldigt sällan sådana saker ske. Tack Ulf. Aron från Judiska församlingen. Jag måste säga att vi har faktiskt aldrig haft det problemet från vår sida att våra medlemmar går ut och liksom brukar våld. Däremot så brukar jag faktiskt ofta, och det kan väl man erkänna, att det finns en del av våra medlemmar som uttrycker sig nedsättande om andra folkgrupper. Och då tror jag att det är viktigt för oss ledare att föregå med ett gott exempel och rätta till och själva tänka på hur vi uttrycker oss när vi talar om andra. Det tycker jag är bland det viktiga. Tack Aron.
Och Kashi från Islams Ahmadiyya-församling. Ja, jag vill instämma i det Aron sa. Det viktigaste är ju ledarskapet. Vi som företrädare, vad är det för budskap vi ger? Vad är det för föredöme vi föregår med? Och visa liksom våra medlemmar. Och som klart, ingen ledare kan kontrollera alla sina medlemmar. Men genom ledarskapet så får man ut en väldigt viktig liksom riktlinje hur vi bör agera. Och inom Islams Ahmadiyya-församling är det då vår kalif, Hans Helighet Mirza Masroor Ahmad, som vid varje tillfälle då islam angrips, bemöter det med kunskap och ger oss riktlinjer för hur vi ska bemöta det på bästa sätt. Och där ingår också att på andligt plan nedkalla välsignelser över vår kära profet. Och sen låta vårt svar också bli baserat på intellektualism och framföra profetens exempel och svar. Det kan ju vara det bästa svaret liksom, att förmedla sann kunskap istället för de här fördomarna då, som vi ställs inför så regelbundet nu. Mm. Vi tar en ny fråga upp här. Yttrandefrihet, var går gränsen för er? Alltså, bör det vara tillåtet att brinna Koranen eller Toran på ett offentligt torg i yttrandefrihetens namn? Aron. Ja, men precis. Och det är ju den svåra frågan. Vi är alla överens om att vi har yttrandefrihet. Jag tror att vi alla är överens om att yttrandefriheten inte ska vara helt oinskränkt. Men var går gränsen? Jag tycker att vi har en huvudsakligen ganska bra lagstiftning i Sverige där gränsen går vid hot och hets. Alltså, om frågan är till mig, ska det vara tillåtet att bränna en tårarulle, då måste jag ju tyvärr säga att ja, jag tycker nog ändå att det är det, även om det är otroligt kränkande mot mig som jude, och även om jag skulle ta otroligt illa vid mig av det, så svårt att säga att det är ett samhälle att förbjuda den handlingen. Däremot, för jag hörde den tidigare panelen, så fanns det en diskussion kring det som hände på den judiska försoningslagen i Norrköping när nazister ställdes utanför synagogan, och där skulle jag säga att situationen är något annorlunda, för där står det nazister som vi alla vet har ett våldskapital i förda uniform och flaggor och ställdes utanför en synagoga. Där börjar det gå över mot hot, att man ska ha en hotfull stämning. Och det tycker jag inte ska vara tillåtet. Alltså, det ska aldrig vara tillåtet att skrämma och hota andra. Däremot så måste man få uttrycka sin åsikt även i handling och även om den åsikten är förkastlig. Jag är själv flertal tillfällen fördömt koranbränningar. Jag tycker att det verkligen är förkastligt, men jag har nog aldrig sagt att jag tycker att det borde vara förbjudet. Mm. Ulf från Humanisterna, vad är ditt syn på det? Borde det vara tillåtet att brinna? Ja, alltså jag tycker precis som Aron att den nuvarande svenska lagstiftningen är någorlunda okej. Och det innebär ju då att det är tillåtet att bränna heliga skrifter. Det här är ju, man måste ju verkligen se skillnaden på att handlingen att bränna en bok och handlingen att hetsa mot en folkgrupp. De kan sammanfalla de sakerna under vissa förhållanden, men de gör det inte alltid. Och då måste man kunna liksom se skillnaden där. Alltså, rent liksom, har någon köpt en bibel och eldar upp den på sin egen trädgård ihop med höstavfallet, så finns det inget liksom att anmärka mot där. Vi måste kunna se att liksom det finns vissa saker som är helt okej och andra saker som är djupt förkastliga, och de kan se väldigt lika ut om man bara tittar på dem lite ytligt. Mm. Tack, jag ger ordet vidare till Kashif. Oj, nu är ljudet på. Tack för ordet. Jag tänkte säga att jag vill kommentera det här politikersamtalet vi har lyssnat på. Det är viktigt och bra att alla framhåller yttrandefrihetens betydelse och vikt. Men det är samtidigt lite försiktighet och vad jag skulle vilja säga en slags dogmatism kring yttrandefriheten, att det här är en absolut princip som ska gälla alltid. Vi måste i ljuset av de händelser vi ser i världen och den förändrande värld vi ser med att till exempel Kapitolium togs över av vissa uppmaningar till våld som pågick konsekvent och konstant i sociala medier. Ord har konsekvenser.
Därför menar jag då att vi har yttrandefrihet, den är jättebra. De stora filosoferna som kom på den här idén i västerländska tänkare tänkte då på att det här ska vara ett sätt att förmedla information och kunskap på. De tänkte inte att det här skulle användas för att vi ska hetsa mot varandra eller som vi ser idag då, blint hat spys ut på olika medier. Och därför menar jag att den nya tiden självklart kräver att vi ser i över vår lagstiftning. Men det finns redan väldigt bra grund för att göra det. Sverige har skrivit under internationella avtal, till exempel International Covenant of Civil and Political Rights, där det står också att yttrandefriheten är absolut viktig. Men vi ska samtidigt bevara, jag kan sitta vi har inte så bra ljudkvalitet från Kashi. Jag avbryter där till han får tekniken på plats igen. Vi går vidare och tar en ny fråga. Ja, vi tar en ny fråga här. Så tillbaka igen till frågan. Så, var ska man då dra gränsen när man pratar om yttrandefrihet, hädelse och hets mot folkgrupp? Och vi börjar med Aron först. Var ska gränsen gå? Ja, precis. Jag tror så här. Hädelse som sådant tycker jag inte ska vara förbjudet. Däremot, det handlar ju om hot och hets. Alltså att om man tittar på vår lagstiftning så har vi brott som heter hets mot folkgrupp och vi har brott som heter ofredande. Alltså, om jag ställer mig och bränner upp en tårarulle i min trädgård, ska det vara olagligt? Nej. Men om jag ställer mig utanför en synagog och skriker alla judar är dåliga eller smutsiga eller vad man nu vill. Ja, men det tycker jag ska vara olagligt. Och det är så det ser ut idag. Alltså att, jag tror inte att, varför besvara det som kanske sa där tidigare, att jag tror inte att det är någon som tycker att yttrandefriheten ska vara absolut. Alltså att jag tror inte att det finns någon som tycker att man ska få säga allt eller att man ska få hetsa mot varandra, utan tvärtom, att det måste finnas gränser vad gäller yttrandefrihet. Och just hets och hat ska inte vara tillåtet. Och där har vi en lagstiftning idag. Sen kan jag tycka att en annan fråga är hur väl polisen arbetar och lyckas stoppa den här typen av handlingar. Det är en annan fråga. Men jag tycker att den lagstiftning vi har idag tycker jag får det stora hela för bra. Tack, Aron. Vi går vidare till Jakob. Ja, jag vill kommentera det som vi talade om precis tidigare. Personligen tycker jag att det är alltid bättre att läsa en bok än att bränna upp den, oavsett om man tycker om innehållet eller inte. Men just i fallet med koranbränningen i höstas eller sensommaren, så har ju kammaråklagaren, vad jag vet, tagit beslut om att det inte var hets mot folkgrupp. Om jag inte missminner mig så kom beslutet i november att det just i det fallet inte var hets mot folkgrupp. Och om det hade gällt Nya testamentet eller Gamla testamentet så hade jag som kristen tyckt okej, jag tar illa vid mig, men jag vill ändå att det ska kunna vara tillåtet. För alternativet att införa olika former av hälsolagar är ytterst problematiskt. Men jag tänker också på tre år sedan, så var det en asylsökande före detta muslim från Irak, Ahmed Al-Kumer, som tänkte att han behövde bränna en koran på Sergels torg för att kunna visa att han verkligen hade lämnat islam, och han i så fall riskerade dödsstraff om man skulle skickas iväg tillbaka till Irak av Migrationsverket. Det blev inte så jättemycket uppmärksamhet kring det här fallet, men jag minns att Ulf Gustafsson från Humanisterna uttalade sig i alla fall på och hans vägnar i organisationens namn. Och
det jag tänker är att vi behöver ha samma principer för samma situation. Givetvis behöver polisen inte ge tillåtelse att man ska kunna elda upp en koran utanför en moské eller en bibel utanför en kyrka eller en torarulle utanför en synagoga. Och på samma sätt som man inte behövde tillåta att NMR skulle passera förbi synagogan i Göteborg. Men vi behöver ha ungefär samma, vi behöver samma principer för alla livsåskådningar och religioner. Mm. Tack så mycket. Då går vi vidare till Kashif. Jag hoppas att jag är bra och det går bra. Men jag tänkte säga att jag ser yttrandefriheten som ett värde. Och det finns flera värden i ett samhälle som behöver bejakas. Det är inte bara yttrandefriheten. Och vi alla här säger i princip samma sak, verkar det som, att yttrandefriheten är viktig. Men den är ett värde och det finns andra värden också som vi också behöver framlyfta som väldigt viktigast. Fredlig samexistens, vi lever i multikulturella samhällen, det finns många minoriteter och så vidare. Vi måste i alla fall på ett normativt plan lyfta fram de här viktiga normerna som håller ihop vårt samhälle, samexistens. Hur ska vi kunna leva tillsammans med inte bara respekt utan också tolerans och öppenhet, och då måste vi kunna respektera varandra och kunna i alla fall uttrycka oss på ett demokratiskt sätt. Vår statsminister talar om ett demokratiskt språk, att man ska kunna tala på ett sätt också som bygger starkare samhälle. Så jag tror att det här, vi behöver jobba på ett normativt plan och liksom återigen det filosoferna sa, yttrandefrihet är för att förmedla kunskap och information. Det är inte till för att hetsa och hota. Och hets och hot ska inte ses som liksom acceptabla uttryck av yttrandefriheten. Så vi måste markera hårdare tycker jag, även fast vi alla står upp för det här och tycker att det är fel att hetsa och hota, så måste vi i alla fall kunna stå upp för det tydligare tycker jag. Tack så mycket. Kanske efter kommer in frågor hela tiden, men vi börjar närma oss slut nu. Vi tar en fråga helt till slut här. Kort svar från alla panelister. Spelar budbärarens syfte någon roll? Och vi kan börja där med Aron. Ja, jag skulle säga det. Att det spelar någon roll. Vem det, om det är en organiserad nazist som gör något eller något annat. Det kan, jag säger inte att det spelar all roll, men absolut, det är egentligen en viktig del i bedömningen. Tack Ulf. Jakob? Tack för frågan. Jag är inte riktigt säker på att jag förstår den. Innebär det just avsändarens intentioner? Ja, till exempel en ateist eller en främlingsfientlig person. Ja, om syftet någon roll? Kan det ibland, men jag tänker så här att om en främlingsfientlig person mot eller en främlingsfientlig person skulle säga att Jesus var en lögnare, då och kan aldrig påstå sig vara messias, så spelar det ju ingen roll vem personen är. Det är själva argumentet som man behöver bemöta. Jag behöver nog ett tydligare exempel än så. Mm. Tack till det där. Vi hinner nog inte med idag. Ja. Kashif? Jag tycker det blir så uppenbart i fallet Paludan att en dansk extrem politiker vill komma till Sverige och yttra sig om en fråga i våra förorter där det bor många muslimer. Då ska man kunna tala om liksom avsikt och avsändare. Så det blir så uppenbart i det fallet. Så självklart är det viktigt vem som skickar budskap. Mm. Och med detta så sätter vi punkt för idag som webbinariet har haft temat yttrandefrihet. Var går gränsen? Programmet kommer givetvis publiceras på YouTube, ABF Stockholms hemsida och amadea.se. Tusen tack för att ni tittade och för era inskickade frågor, kommentarer och likes. Från alla panelister, ABF Stockholm, Islams Amadea församling och teamet som skötte tekniken säger vi hej då och på återseende. Tack så mycket.